Det är vi som är fältgruppen. Och vårt mål är att ungdomar i Täby ska må så bra som möjligt. Så om ni hamnar i en svår situation så ska du kunna fatta kloka beslut som leder till någonting bra. Att jobba tillsammans med andra vuxna som också vill att ungdomar ska må så bra som möjligt är viktigt för oss. Det kan vara polisen, socialtjänsten, Mini-Maria, skolan, ordningsvakterna i Täby centrum eller alla mötesplatser vi har här i Täby. När vi träffar er, oavsett om det är i skolan, på sociala medier, ute på kvällen eller kanske i centrum, så är vårt mål att skapa trygghet. Så tveka inte att komma fram och snacka lite med oss.